Nej, och det här är EUs parlament som håller på att rösta igenom. Hela Sverige har ju röstat nej. Till exempel bilder, musik. Stopp, stopp. Tittar du i viewfinder eller i kameran? Den uppe. Nej, du ska titta i kameran. Välkomna tillbaka till en ny video på här på kanalen. Idag ska vi prata om någonting som berör alltså Sverige, YouTubers, Europa. Europa, allt. Ni vet ju garanterat vad det är. Det är artikel 13, 11 och 12a. Varför vi gör den här videon, det är ju inte för att ni ska få så mycket information, för det har ni säkert sett från Qnews och Verse och alla de här andra. Vi har gjort det för att YouTubes VD har ju uppmanat alla kreatörer att göra en video som att demonstrera och att man ska hashtagga då Save Your Internet, och därav gör vi den här videon. Vi tänkte att vi går i ordning, vi börjar med artikel 11 och pratar om den, som heter länkskatt. Så skulle du som har ett mindre företag eller större företag vilja länka någonting, så måste du betala skatt på det. Det kommer ju inte röra dig som privatperson om du till exempel vill länka annonsbladets nya artikel på Facebook. Då är det Facebook som måste betala en skatt till annonsbladet, blir det väl? Så som jag har fattat det, ja. Jag med. Så det vill de införa. Sen har vi den här 12a, den är inte så jättestor, men den går ju på sportevenemang. Du får inte filma en, vi säger att Champions League heter, finns det inte någon som heter det? Champions League. Att det är match som spelar. Ja. Kan man säga så? Ja. Det här är nog du bättre på än mig. Jag kan ju ingen sport alls. Nej, jag är nog bättre än det. Men du får inte som privatperson filma det här, utan det är arrangörerna och alla de som jobbar med det här, det är bara de som får filma det. Men den stora regeln som de vill klubba in är ju 13, artikel 13. Och vad går artikel 13 ut på då? Jo, i grund och botten så går det ut på att man inte får lägga ut saker på sociala medier. Till exempel bilder, musik, videoklipp, saker som inte tillhör en själv, helt enkelt. Som till exempel en ljudeffekt som den här, eller en låt, vad som helst. Du får inte lägga ut det. Och då försöker de göra ett koncept att det ska finnas botar som ska ta bort allt det här. Och det här innebär ju slutet för väldigt, väldigt många människor. För det är många som arbetar med YouTube. Titta på Jocke och Jonna, Therese Linge, alla de här stora. De livnär ju sig på det här. Och då ska de bara ta bort det. Och som sagt, det här är inte bara i Sverige. Det handlar om Europa, en stor del av världen. Och det är inte bara YouTube, det är ju folk livnär sig på folk livnär sig på att spela spel och livestreama det. Vilket kommer köra deras karriär också. Som typ Twitch. Twitch, till exempelvis. Som du sitter och tittar på där borta just nu. Ja. Ja. Nej, och det här är EUs parlament som håller på att rösta igenom. Hela Sverige har ju röstat nej. Men däremot Danmark och Finland har ju röstat ja för det här. Och den största majoriteten i den här röstningen nu står ju för ja. Men alltså, de som sitter i den här jävla juryn och röstar, det är ju gamla jävla kärringar och gubbar. Bittra jävla människor. Ja, som tänker att det här kommer gynna artister. Grejen är bara att den här har ju röstats in 2 omgångar tidigare. Men de fick ta tillbaka regeln väldigt snabbt, då artister och alla de här förlorade så mycket pengar. Nej, så du som sitter här nu och tittar, du kan ju glömma bort Snapchat, du kan ju glömma bort YouTube, du kan ju glömma bort Instagram, du kan ju glömma bort Twitter. För grejen är till exempel som bara med YouTube, du kom här i Sverige eller Europa kommer ju inte få titta på en japansk, en amerikansk, vilken som helst videoklipp. För det innehåller ju material vi inte får använda oss av, och då får vi att man inte ens titta på det. Så i grund och botten kommer Sverige bli nya Europa, kommer bli nya Nordkorea. Ja. Så vi behöver ju inte internet. Vi kan ju lika gärna skaffa oss Nokia 3310 igen och bara ringa och smsa varandra. Vad bättre för så att säga. Spela lite Snake. Mm. Ja. Hur blir det med TV, radio och allt? Tänker övervakningskameror, kommer de få filma in? För de äger ju faktiskt inte mig. Och inte mig heller. Så får de då filma in oss? Eftersom jag, vi säger vi får vårt första barn.
jag vill videofilma den här matchen. Jag får ju göra det. Men jag får inte lägga ut det någonstans. Jag får inte ens ta en bild på matchen och lägga ut på Instagram. För det blir olagligt. För jag äger ju inte barnen, jag äger ju inte planen. Alltså förstår ni hur löjligt det här är? Du, jag kommer inte få filma i min inne, alltså här där jag bor, vi bor. Det är hyres, här är inget vi äger. Nej, så vi äger ju inte den här lägenheten. Så den här väggen kan ju bli sista gången ni ser den typ. Alltså det, de förstår ju inte vad det är de röstar igenom. Det var en som satt där och jublade, bara, och sen när de fick frågan efterhand. Ja men, och då visste de ju, då sa ni det. Ja, jag vet knappt vad jag har röstat igenom. På den nivån är det. Alltså det är så oklart för de som sitter där att de inte ens fattar vad den här regeln går ut på. När lagen de vill sätta in. Och det är ju så att EU kan ju, Sverige kan ju rösta nej för det här. Men EU kan ju sätta regler och lagar som vi är skyldiga till att följa. Och de här småföretagarna kommer ju inte kunna skaffa de här botarna de vill ha då. Som ska sitta och kolla igenom alla material. Jag menar, YouTube har ju en idag. Ja visst, den funkar ju haltant liksom. Men fortfarande, alltså, hur ska de kunna veta att jag inte äger den här väggen? Det är som, jag kommer inte få filma min pappas hund, för jag äger inte hundarna. Jag kommer inte få filma din hund. Det här är så löjligt och vi, det finns så mycket mer man kan säga om det här. Och jag förstår till exempel de här som livnär sig på andra YouTubers som typ, alltså inget illa ment, men Clunius och Hydra de här. Jag förstår att de reagerar som de gör, som de sitter och reagerar på andra YouTubers videoklipp och använder deras material. Men jag tycker att det är så konstigt att till exempel att Jocke och Jonna, Therese Lindgren, Helene Torsgården kan, alltså varför har inte de här stora YouTuberna gjort en video om det här och förklarat de som har liksom 800 000 prenumeranter som Jocke och Jonna, de har mer, de har 850 typ. Varför gör inte de en sån här video? För de når ju till så många. Men det här, jag känner att vi har inte så mycket mer att säga. Jag gör med den här videon för att YouTubes vd gick ut om det, gör video. Och hashtagga save your internet. Det här måste ju komma ut till tidningarna, till allt. Det här måste ju uppmärksammas. Det ska ju bli, alltså vi ska ju skapa krig. Och det här ska inte bara vara fall i Europa. För gärna komma ut i världen. Så de också får en åsikt. Ja, det är ju typ inga svenskar som har gjort en sån här video. Det är jättefå svenskar, det är mest tyskar, alltså det är de här i Europa, större länderna som har gjort videos. Och varför gör inte vi svenskar det för? Det fattar jag inte. Vi är dumma i huvudet. Och jag blir så arg. Nej, så ni som tittar på det här, ta er kragen, gör en video, protestera och se till att det här inte går igenom. Och använd hashtaggen save your internet, jätteviktigt, gör det. Vi måste uppmärksamma det här, vi måste prata om det här. Så don't be shy, just do it. Men tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Och tänk igenom allt det här nu som jag pratar om. Och gör en video du med. Det är skitsamma om du har 100 000 prenumeranter eller om du har en prenumerant. Gör det bara, det måste uppmärksammas. Så får ni ha det så jättebra, så ses vi i en annan video. Hejdå! Hejdå!